Jaha, hur känns det att vara på den här ögruppen då? Känns utmanande, men ändå bekant på något vis. Jag får lite kopplingar till Island. Mm. Men det ska bli kul att se vad som erbjuds här. Mycket får i alla fall. Sen om 2 dagar ska vi hämta en bil här på parkeringen. Undrar vilken vi får. Sämsta vädret idag, det kan bara bli bättre sen. Flygplatsen heter Vagar. 4,5 mil in till Torshärn. Där ser man en hand i dörren som tillhör någon.